Yay, god morgon eller god förmiddag. Nu är vi i Annapurna. Yay, och vi ska till ett museum. Ja, båda två. Yay. Jag ser mest fram emot maten, to be honest. Jag med. Same, vad är museum? Vi två kommer inte in i museumet just FYI. Nej, okej, okay, bra. I mat. Yay, vi är framme nu och det är mycket mindre stånd och folk jämfört med förra året tyvärr. Från minst det var förra året. Ja, det var ganska fullt med folk. Ja. Vi fick som armbågas fram den. Nu tror jag vi klarar oss utan armbågarna. Tack fast men hur man vågar dig. Ja, men du gör det ju med vilja. Ja. Det är ner och halv. Nu ska vi äta lunch och det blir takoyaki. Som jag satt och halsade förra året, men alltså andra försöket då. Matturnén fortsätter. Mer kreps och Jesus köpte en glass. Det där såg den ut på bilden. Det är den där bakpå som hade. Jag smakade, den var jättegod. Nu ska jag äta den här då.